Tjena, välkommen till Öl & Glas, den svenska ölkanalen. Jag var ju uppe i Jämtland här för inte så länge sedan och då köpte jag helt gäng med jämtländska öl. Den här bland annat, Svartberget i kollab med fermenterare, Robot Fuel. Den har stått överst i kylen, jag tog ut den för ett tag sedan. Den kan vara någon grad för kall här, men så är det. Ska vi se om det står något på här. Otippad kombo förresten, fermenterarna och Svartberget gör en stout. Aha, det hade jag inte gissat. Tillsammans med Big Leg Coffee. Du springer inte på kameran nu, Bira. Nej, bra, lägg det där. Ja, och det var ju, jag tänkte, det måste ju vara något kafferosteri typ vid Storsjön då. Och det var det naturligtvis. Jag lägger insta länken här nere också, så kan ni kika på det då. Så att, så är det. Just det, när jag researchade så låg Untappd nere, så jag har ingen Untappd snitt. Jag kommer kolla upp den. Den ligger på 10% och den kostar 46,70. Vi tar insta, eller vad insta? Vi tar Untappd-snittet där, rakt av bara. 389 ligger den på. Och eftersom det är robotfjol så, jag vet inte om det hörs, jag drog igång We Are The Robots med Kraftwerk, bara för att. Jaha, ska bli spännande här. Där, syns de, det gör man. Så kanske, så. Oj. Oh, mycket kaffedofter. Åh, oh, kaffestout i sugen. 10 ABV 50 i. Ja, ABV har jag ju sagt det. 11 vänner har testat den. Någon som skriver något. Mattias Moberg. Sötma, kaffe, kavring. Sötman tenderar att dra åt russin. Okej. Okay. Där. The Bends, mums, choklad, massor med torkad frukt, kaffe och vanilj, perfekt balanserad, finns bara ett betyg att sätta på den. En tjosmisk femma han lade in då helt enkelt. Jaha, spännande. Skummet försvann fort. Luktar verkligen mycket kaffe. Espresso-kaffe, jag säger ju kaffesump, men det är ju espresso-kaffe som de säger då. Thick också. Ah, den är någon grad för kall, men det är smällan man får ta. Jag har ingen brådska, jag kan sitta och sippa på den i evigheter. Det är ganska mysigt där inne. Det börjar blåsa, det har varit lite kallt ute så jag kröp in här. Det är ganska mysigt. Vi smakar. Den är inte dum. Och vad skrev man The Bends här? balanserad, ja. Det jag kan sakna, det är 10% och det är massor med smaker. Den kunde, och den var ju thick som fan. Men det känns som den kunde ha varit, det kunde ha varit lite mer mouthfeel. Men ni vet, nu är det gnäll här. Det är lite choklad, det är bra kaffe. Får en värmande känsla. Den är trevlig. Den är jättetrevlig och god. Allting är där som ska vara där. Kan jag hålla med om att det kan bli en femma då? Antalsnittet var ju inte så högt, vad sa vi? Det var lite under 4, va? 380, eller vad fan, bra minne, idiot. Kan vi ge en femma? Vi kan inte riktigt det. Men det är en jättegod öl och en välbalanserad, fin och trevlig. Verkligen. Ja, mitt antapp börjar fortfarande då. Så att eftersom du kan sätta 5, då är det ju 4,75 då idag då. Jag hade sagt högre om jag hade kunnat dela på dem nu. Men jag får inte det där att funka. Så att. Men tack så mycket. Jättebra jobbat Svartberget och fermenterarna. Robot Fuel 4,75. Kanon öl. Tja. Thank you.